Men det är ju så här att när man blir så här nominerad till sånt här pris så får man ett brev där det står att man bör hålla ett tal som är 45-60 sekunder långt. Det tänker jag skita i! Fuck you! Det är min fulla övertygelse att film ska flytta ut från dessa salonger. Vad fan har den här musikkonsten med tennis att göra? Vad fan gör vi här? Jag ska passa på att göra några personliga vendettor. Det var hösten 86. Så var jag i Gustav Adolfsparken här och såg Harry Schein. Han var ute med en hund. Fy Harry Schein. Harry Schein är jävligt taskig mot hundar. Fuck you, Harry! Fuck you! Jag vänder mig till vdn för Konsums tidning Mersmak. Vet ni hur mycket smör han tar på skorporna? Så mycket tar han! Det är en fin bransch där man får vara elak mot barn om man vill. Man ska vara snäll mot barn, man ska inte vara elak mot barn. Där man får äta en blodig biff efter en svettig konsert på en kulturklubb. Man ska inte äta kött. Eller en bransch där man får köra hur fort man vill om man bara äter Nina i Cardigans ungdomsgruppen. Till er som inte hör med mig. Tack, hej.